Du lyssnar till Lev skönare, en podcast med Johan Holmsäter och Mats Jansson, producerad av svenska Epoch Times. Nej, men det kan vara toppen med vegetarisk mat också, men jag tror att dels så krävs det ofta mer volym för att man ska kunna få i sig allt man behöver, för att upptaget av mineralerna och upptaget av protein kan också vara lite sänkt jämfört med de animaliska produkterna. Och en spaning till faktiskt. Jag tror att om man hade lite bättre ordning på mellanmålen för 10, 11, 12-åringar så skulle man inte ha samma avhopp som man har i olika idrottsföreningar. Då säger jag välkommen till dig, Kajsa Asp, till podcasten som heter Lev skönare med Johan Holmsäter. Och mig då, Mats Jansson, som en slags sidekick. Johan? Ja, vi ska prata om hälsa vid mening och då kommer du in i den där diskussionen. Det tycker jag var trevligt. Du har ju synpunkter på sånt där som man stoppar i, så inte bara på att man måste röra sig och så vidare. Är det så? Ja, men alltså synpunkter har jag kanske inte. Jag tycker jag vill gärna undvika pekpinnar och så, men jag tycker ju att det kanske finns ibland tillfällen när man kan upplysa lite om vad det finns för fördelar med att äta lite saker som innehåller fibrer, fullkorn, antioxidanter, hälsosamma fetter och sådana saker. Men det är det du ägnar åt egentligen. Det är ditt professionella jag, din kompetens. Ja, det är det. Det är det. Jag ska inte tveka på den. Men det är inte det, jag gör massa andra saker också. Men jag har ju en grundutbildning som dietist. Och i den rollen så är jag ute och föreläser ganska ofta för idrottsföreningar, olika typ fotbollslag, handbollslag, även ute på företag och så. För att liksom hjälpa dem att kunna hitta små knep där man kan få in lite mer näring och lite mer plusvärden ifrån kosten. Och göra det på ett lustfyllt och härligt sätt istället för att man kommer med ett långt pekfinger och säger nej, inga kanelbullar. Utan jag pratar ju mer om att lägga till bra saker för att man ska få ut ännu mer av livet och hålla sig ung och frisk. Ja, det är ju den missionen vi har haft. Lägg till goda vanor så försvinner de andra utav sig självt. Jag menar, rökare är ju också människor, brukar vi säga, fast inte fullt lika länge. Börjar man röra sig och göra andra saker så finns ju möjligheten att vi kan få behålla många trevliga individer. Mm. Och de kanske inte luktar så jävla illa sen heller i fortsättningen. De körs ut på gatan och liknande. Och, ja. Mm. Har du samma budskap till idrottsmänniskorna som till de på företagen? Ja, det kan man väl säga. Alltså, jag tycker väldigt mycket bygger på den här Gunde Svans gamla triangel som handlar om att äta, träna, vila. På personer som sitter stilla på ett kontor hela dagarna så är den där triangeln ganska så liten. Men på en person som kanske mitt i, eller slutet av puberteten håller på att bygga massor med muskler och kanske tränar 15 pass i veckan, där är ju den triangeln jättestor. Man behöver massor med mat för att fylla energibehovet och behovet av byggstenar till musklerna såklart, men också behovet av vila. Du kallade i den lilla presentationen du skrev till mig, så skrev du också medicinsk journalist. Mm. Vad betyder det i din verksamhet? Det betyder att jag har ett stort uppdrag för ett företag som heter Mediahuset, och de gör olika specialistläkartidningar där man då skriver för lungläkare, ortopeder, hudläkare, cancerläkare och så vidare. Och så där är jag ute oftast på deras stora konferenser och skriver reportage från de mötena då. Okej, då skriver du reportage. Då för du inte fram dina synpunkter på födan så att säga. Nej, precis. De uppdragen är ju ganska sällan kostrelaterade. Det kan vara något litet föredrag som handlar om någonting som har med det att göra. Men annars är det ju mer alltså, av läkare för läkare, och så ska jag vara någon slags förmedlare av den kunskapen. Så men det är lite av en utmaning. Där fick jag ta ett stort kliv utanför komfortzonen. Men så länge de tror på mig så får jag ju också göra det.
Vad är den här näringsrika maten då som tillåter en bulle då och då? Ja, nej, men det, jag tänker så återigen triangel, liksom. Matpyramiden är ju, det låter ju supermossigt, som att jag inte har lärt mig något under alla dessa år som jag har varit dietist. Men alltså, det handlar ju mycket om att man lägger en slags bas av bra grundvanor som gör att man får i sig fullkorn och grönsaker och rotfrukter och bra proteiner och så vidare. Och sen så allra högst upp på den här toppen av pyramiden, där kommer kanelbullen eller chokladen eller vinglaset eller vad det nu är. Och det gör inte så mycket eftersom du har fått i dig allt du behöver redan innan. Och som du var inne på innan, Johan, liksom det här, äter du tillräckligt av det som är bra så blir du inte riktigt så sugen på det där som du egentligen bara behöver för njutningens skull. Nej, helt rätt. Jag brukar säga att det är lite svårt att dricka mjölk till gorgonzola och så. Och då behöver man ha rätt så att säga, komplement. Men det där kan man ju, det där gör man ju inte morgon, middag, kväll. Men det finns ju, tittar vi på olika kulturer, där har ju de goda vanorna alltid följt med. Och tittar vi på de asiatiska framför allt, där det nu är en revolution i motsatt riktning med en katastrofal ökning av diabetes i Kina, och där man plockar in naturligtvis den amerikanska matkulturen och KFC, McDonald's och allt vad det är för någonting, och de är snabba på allt det här, och det är man i de här andra. Det är lite svårt att kunna komma med de här fantastiska thailändska eller asiatiska andra maten och samma inträde här på våra andra arenor, inte minst i vanliga traditionella kanske personalkök eller skolkök och liknande, för att vi inte är utbildade på det sättet. Och när man väl har börjat laga mat på det sättet, då märker man att det är mycket lättare och snabbare och mycket godare och näringsrikare, för man känner sig mätt och glad och belåten och inte tung och alltså, så vi missar ju hemskt mycket i vår kultur när vi får hela den här, vad ska jag säga, amerikanska sockerkulturen som rullar rakt in på, ja, inte bara matbordet utan på soffbordet och kanske nattygsbordet på kvällen med lite extra grejer och sånt där. Jo, men precis. Ja, för det är ju ofta så att man, det är ju kanske ganska sällan som det man äter vid sitt köksbord är problemet. Utan det är ju det där man som slinker ner på vägen hem på bussen, eller om du liksom springer förbi någonstans bara för att du blev så himla sugen när det luktade bullar, eller för att du såg en reklamskylt med någonting. Så att det är lite grann själv att det är att se på maten, framförallt middagen, som jag tycker är den dagens höjdpunkt, när man får stå innan, alltid laga riktigt äkta mat. Och jag ser att det här, det är en lusttillfälle med min nästa, där vi kan sitta hur länge som helst och diskutera, njuta av maten, och varför inte en pilsner eller ett glas vin, och gärna naturligtvis också kunna dricka vatten till alltihopa. Men maten är ju faktiskt, det är ju ett lustmedel och ett umgängesmedel och en kraftkälla. Och inte ett bantningsmedel som vi ser ofta i tidningar. Nej, men precis. Det tycker jag, det är ju liksom lite dit jag vill komma också. Du frågade, tror jag, Mats någon gång, liksom, vad menar du med att du ser det som en njutningsmänniska? Och det är ju det. Alltså näringsrik mat måste ju också vara supergod. För du kan ju inte som bara räkna med att folk ska välja den för att den är nyttig. Utan den måste ju vara i första hand var god också. För att annars så kommer den ändå inte bli äten. Men vi talar ju här om något slags friskt förhållande till mat. Och relativt också om en sundhet överhuvudtaget. Men kommer du i kontakt med folk som är sjuka och du kan hjälpa dem med hjälp av maten att hamna rätt, eller? Ja, alltså just i min verksamhet så träffar ju inte jag enskilda personer på det sättet. Nej.
Men det är så många av de här idrottsföreningarna och även på arbetsplatser så tror jag att det finns ganska liksom, dåliga matvanor är en ganska stor källa till att man inte blir sitt bästa jag. Mm. Att man kanske känner sig trött och hängig på eftermiddagen eller att man inte riktigt på träningspasset presterar på topp och att man inte heller får den utväxlingen av träningen som man skulle kunnat få om man hade orkat ta i ordentligt och man hade haft den bästa möjliga återhämtningen efter så att du liksom är redo för passet som kommer dagen efter. Mm. Så där är som just, då ser du? Ja, det är ju rätt intressant att titta på barn, för de speglar och de har ju helt andra rytmer än vi vuxna har, både vad det gäller sömn, rörelse och kostintaget egentligen. Och vi utgår ju oftast när det gäller de där små barnen efter våra matvanor, när vi är hungriga. Men de har ju mindre lagringsutrymme och är ju oftast oerhört mycket mer rörliga, utom alla soffpotatisar som man idag odlar på olika ställen. Och det gör ju... det här att energin förbrukas. Ja, vi ser ju inte det att det här behövs det både äpplet och bananen och allting annat, mackan och alla sådana saker. Och att de får lära sig det rätt tidigt. Mm. Då hänger man med biorytmerna på ett helt annorlunda sätt. Jo, ja, men ja, där tänker jag också. Jag har ju jobbat med ett projekt nu som heter Skolmatkommissionen. Och där har vi ju tittat mycket på hur, liksom, vad är förutsättningarna egentligen för att barn ska kunna få i sig den energi och näring som de behöver under en lång dag utanför hemmet. Mm. Och där, alltså, det räcker ju inte med bara en måltid. Utan man måste ju kanske ha, och i alla fall erbjuda, mellanmål på förmiddagen och mellanmål på eftermiddagen. Så att man också, och kanske frukost, så att man liksom har en möjlighet att täcka det behovet man har under kanske 60% av sin vakna tid. Mm. Som jag upplevde stack du ut hakan lite grann där i ett inlägg som jag såg på LinkedIn, att barnen kanske äter för lite kött. Det finns ju inte som går mot det vegetariska. Min dotter, en av de skolorna hon sökte, där har de som idé att bara servera vegetariska luncher. Mm. Vad säger du om det då? Nej, men det kan vara toppen med vegetarisk mat också. Men jag tror att dels så krävs det ofta mer volym för att man ska kunna få i sig allt man behöver. För att upptaget av mineralerna och upptaget av protein kan också vara lite sänkt jämfört med de animaliska produkterna. Och i kött och fisk och ägg finns ju, och även i mjölkprodukter så finns det ju liksom lättupptaglig näring av bästa sort, så att säga. Vegetabilisk, alltså kör man växtbaserat enbart så krävs det ju lite mer kunskap, att man också kombinerar olika livsmedel på olika sätt och att man också tillagar det på sätt som är bra för upptaget. Och det är ju alldeles ny forskning nu som, eller ny forskning inte, men den har liksom fått ett genomslag nu de senaste åren, att när man processar baljväxter så kan det bildas väldigt mycket av ett ämne som heter fitat, där man, alltså, som gör att inte varken järn eller kalcium eller zink kan tas upp ur en måltid. Och den kunskapen är ju ganska så ny, och nu har vi ju liksom den senaste undersökningen från Livsmedelsverket där man har tittat på barn eller ungdomars matvanor och deras blodvärden och så. Där ser man ju att var tredje tjej har tecken på järnbrist. Mm. Så att den gruppen tycker jag inte nödvändigtvis ska liksom ta hela bördan av klimat, alltså hela ansvaret i klimatomställningen. Utan kanske deras pappor istället skulle äta mindre kött. Medan de unga tjejerna får kött, för att det är ju de som också har blodförlusterna. Och rätt mycket ser vi också när vi tittar på barn idag. Det snackas om ADHD och sånt. Det fanns ju ett recept på 60-talen. Det var ju det att man alltid öppnade dörren och sen ut på skolgården. Och där lirades det boll och där gjordes allting. Medan vi ser nu den här soffpotatisvärlden.
hur blodsockernivåerna ser helt annorlunda ut än vad de gjorde på den tiden, och även då ADHD-uttrycken och så vidare. Och det här är ju kopplat med kosten också, med vad man tar och stoppar i sig, kan jag mycket väl tänka mig, för att det här är ju en cirkulär vad ska jag säga, påverkansform i alla olika avseenden. Hur ser du på skollunchen i allmänhet? Är de goda? Är de, Ja, alltså en del i det här projektet, eller en del av slutsatserna som vi kom fram till, det är ju att lägstanivån måste lyftas och att det ska byggas in i strukturen, vad det liksom ingår och vad man ska ha för krav på de personerna som jobbar i skolköken och så vidare. Och också liksom väva in hela skolmiljön, så att liksom, det är ändå rektorn som ansvarar för hela arbetsplatsen, skolan. Och den inkluderar ju liksom både lärare och andra pedagoger och vaktmästaren och skolsköterskan och eleverna. Så att liksom, det är ju, om man tänker att maten är som en grundförutsättning för all annan verksamhet i skolan. För det påverkar ju både hur ungarna är på sina raster och gentemot varandra. Och det påverkar hur mycket de äter i matsalen. Och det påverkar hur mycket de orkar med liksom lektionerna och idrottsundervisningen och så vidare. Och en spaning till faktiskt. Jag tror att om man hade lite bättre ordning på mellanmålen för 10, 11, 12-åringar, så skulle man inte ha samma avhopp som man har i olika idrottsföreningar. Alltså då skulle, om de hade fått möjligheten att få i sig bättre mellanmål under dagen, istället för att ta det ansvaret själva, för de, liksom, det är coolt att gå hem istället för att gå till fritids, och så blir det ingen ordning med mellanmålet. Och sen ska de gå på träning och hålla på och liksom vara fysiskt aktiva en och en halv timme. Så att jag tror att de hade orkat det på ett annat sätt. Och de hade också tyckt det var roligt och lustfyllt att gå på sin träning, om de hade fått lite bättre mellanmål. Om man hade stöttat dem med det. De sover för lite också. Alltså det, ja. Det har ju inte hit kanske. Nej, men det har ju lite hit det också. För att jag tycker att det har ju blivit liksom svårt att hantera allt utbud. Det gäller ju både liksom det vi får till oss via alla skärmar, men också utbudet vad det gäller mat. Så att man att sova ordentligt, det måste man göra. Men det är lite för mycket roligt där ute att göra, eller hur? Jag ser ju en sak där vi har gjort stora förändringar under de senaste decennierna, och det är arbetslivet. Tittar vi på ut i arbetslivet, där skrattade man åt det här med att man skulle kunna motionera till och med på arbetstid och så vidare. Mm. Numera så sprängs det där rakt in. Intresset för den personliga utvecklingen och utav medarbetaren som en resurs har blivit helt förändrad under de senaste decennierna. Mm. Och ser man arbetslivet som en dag mellan 8 och 5 och ser allt vad som är inkluderat i den, då har man tagit mycket mera ansvar, där det finns bra personalluncher, där finns möjligheten att röra sig och alltihopa. Mm. Och skulle man se det här egentligen precis på samma sätt på skolan, som är söndertrasad med håltimmar, med att ungar går hem vettiden när det inte finns några föräldrar hemma, med att de inte gör sina läxor, att de är trötta som du säger och alltihopa. Då skulle man strukturera det här på precis på samma sätt, även för en 7-åring, precis som för en 18-åring i avgångsklassen. Mellan 8 och 5 så är man där, får allting på plats med läxläsning, goda matvanor. Och då ser jag ju egentligen någonting som vore hemskt bra, som jag själv använt när det gäller såna här lägerliv för seglarläger för ungdomar mellan 11 och 14. De får vara med om att laga och servera maten i skolan själva. Alltså man delar in allt det som arbetslivet har att erbjuda senare. Allt från att ungarna sköter skolan, med undantag av utbildningen då, men till exempel en ren skola. Man är med också och lagar maten och förstår vad det är för någonting man stoppar i sig.
Alltså då får jag alla en mycket, mycket större insikt som jag skulle vilja säga, någon form av livsstilsutbildning redan i skolan som är så oerhört viktig för resten av livet. Och det är ingen som tar upp det här heller i tillräckligt hög utsträckning. För jag tror att i längden så skulle man minska kostnaderna för allting vad som sen kommer. Så att det är större strukturbegrepp vi behöver, och då tror jag då kommer vi sluta att snacka om man får i sig tillräckligt med järn eller inte. Man kanske tar sig ett järn senare, men det är en helt annan sak. Nej, men det finns ju till och med svensk forskning som har liksom tittat på vad som hände när Sverige införde skolmat och hur det har påverkat samhällsekonomin och den individens utveckling och så. Och då säger de att för varje krona man satsade så har man vunnit minst 4 kronor. Och hos de som var bäst behövande, som hade det sämst, för de vann man 7 kronor för varje krona man satsade. Och det alla fick det bättre, inte bara de som hade det lite fattigt. Liksom. Ja, och det är därför vi ser alltså de här avarterna som engelsk skollunch och liknande. Medan däremot i Frankrike, där är ju förrätt, varmrätt och efterrätt. Det är ingen likör till desserten, men i övrigt, alltså, och då är det alldeles utmärkt. Man förstår att servera med grönsaker och frukt och alla sådana saker så att det blir kompletta måltider. Och det där uppskattar ungarna. Jag har varit där flera gånger. Och det där uppskattar ju ungarna där. Jag kommer ihåg när jag jobbade på 70-talet nere i de franska alperna, och man kom ner till sjukhusen för att någon hade brutit någon påk eller liknande och man skulle ordna med alla de där försäkringsgrejerna. Så blev man plötsligt, och man såg till att komma dit vid lunchtid, bjuden på en alldeles fantastisk lunch. Det var ju naturligt att folk i sitt sjukliga tillstånd där, att de skulle få njutningsmedlet, en god mat och så vidare. Och sånt hade man ju under lång tid missat här i Sverige. På samma sätt som att det är våningen under hjärtavdelningen eller vad det nu än kan vara på ett sjukhus. Ja, där ser jag enda utbudet i kafeterian, det är de där marsipangrejerna och bullarna och allt vad det är för någonting. Så man förstår ju inte hur saker och ting kan landa i miljö. Det finns ingen som säger sånt här. Nej, men oavsett om du pratar om patienter eller om barn och ungdomar som ska växa upp, så är det ju ändå så att du behöver ju inte bara kalorier, utan du behöver ju näring också. Så att alla system ska fungera på bästa sätt. Och inte minst när du liksom är i en läkningssituation, då behöver ju kroppen all näring man kan få i sig. Och så finns det liksom bara, snabba kolhydrater och transfetter och tillgå. Så det är lite snett. Ja, det är läskigt. Men överhuvudtaget så känns det som att dels så har vi så himla bråttom, så vi har inte tid att laga mat. Vi har inte tid att gå och träna. Men samtidigt så har man ju också bråttom med att liksom skicka in en massa botox och grejer i ansiktet och plastikoperationer och allt möjligt för att man ska se ut som att man mår bra. Men det vore ju mer vettigt att liksom börja inifrån istället, tycker jag. Men alla är fria att göra som de vill. Nej, du tar upp det här också. Vi lever i ett höghastighetssamhälle. Allting ska genomföras på mycket, mycket kortare tid än tidigare. Vi hinner inte stanna upp och reflektera. Eller gör det inte. Trots att vi aldrig har haft så mycket tid som vi har nu. Människan har en enorm tidstillgång, men kan man på sin fritid vid sidan av skola och arbete kan lägga i snitt 3,5 timmar varje dag på skärmen. Då är det någonting som är galet. Eller man kan stå 1,5 timme utanför konditori på Rörstrandsgatan bara för att köpa fettisdagsbulle på tisdagarna, och hela kön går ändå upp till Tomtebogatan. Då tänker jag så här, vad fan lägger folk tid på egentligen? Och så ser de ut som fettisdagsbullar också, en stor del av dem. Och det förstår inte jag, att vi då sjukdomsmässigt ska ta den kostnaden i framtiden. Nu tillhör jag i det gamla gardet, så jag slipper ju tänka på det, men jag tycker synd om mina barn som ska behöva stå och ta den här demokratiska kostnaden för alla människor som inte tar ett dugg ansvar för sin egen hälsa och ett eget vidkommande.
Vad tycker du om ansvaret, Kajsa? Är det individen eller är det systemet? Ja, det är en svår... Nej, den är rätt. Svår puck, tycker jag. För jag tror ju inte att någon liksom medvetet väljer att väga 30-40 kilo mer än vad som vore hälsosamt. Jag tror inte det. Sen kan man ju inte ta ifrån folk ansvaret, för det är ju ändå på något vis de som stoppar in sakerna i munnen. Men det är ju ändå så att det finns ju en otrolig... Alltså det är ju ett otroligt brus där ute. Alltså, vi blir påminna om att äta skräp hela tiden. Mm. Och det triggar ju igång hjärnan och belöningshormoner och sånt. Så att det är inte så himla lätt heller. Men jag kommer ihåg när jag gick i plugget, det var ju stenåldern. Men då fanns det alltid varje klass på 31 tjockis. Han fick ju vara med och spela fotboll, men han lirade ju försvaret eller stod i mål. Men numera i klasserna så är det ju massor med tjockisar. De är pösmunkar också, för att de rör sig så oerhört lite. Det är ju bara 10% eller något drygt det som vet ungarna som rör sig som vi gjorde en gång förr i tiden. Och tittar vi på det också, så naturligtvis det påverkar ju blodsockerkurvor och alla sådana saker. Och jag ser ju att först och främst är det i uppväxtåldern till 18, då är det föräldrarna som har ansvaret för vad de ska. Ja. Helt utan tvekan, absolut. Ja. Alltså, och sen är det de själva. Och sen systemet ska stödja, ingenting annat. Mm. Nej, men precis. För jag tänker att alltså, det är ju liksom din miljö som gör det, som skapar dig. Liksom. Du har dina gener och du har din miljö, men sen påverkas ju generna av väldigt mycket. Och dina gener kan ju också, alltså det finns ju egenskaper i generna som kan slås på och av beroende på vad du får för mat och stress. Och, ja, det finns ju jättemycket som vi inte vet också. Men att jag tänker att det är ju generna och miljön som samverkar. Och sen har vissa det ännu svårare, tänker jag. Men ett barn är ju aldrig ansvarig på det sättet, utan ett barn är bara produkten av det barnet har varit med om, både psykiskt och fysiskt. Om jag får återvända till skolmaten, då är det ju ett system. Skolan serverar maten idag. Som det. Mm. Ser du någon, vet du hur förhållandet är mellan, hur många skolor är det som har eget kök och hur många skolor är det som köper färdiga produkter och mellan, vad ska vi säga, vad kallas det? Hybrider av det där. Ja, spelar alltså det någon roll? Nej, det är svår fråga. Ja, för att jag tror att alltså det finns ju det som det är lite så här uppdelat i tillagningskök och mottagningskök. Mm. Men det är ju även tillagningsköken som värmer nuggets i ugnen liksom. Mm. Så att mottagningsköken har ju bara det här, vi tar emot en vagn och serverar det. Mm. Så att det där behöver man inte, det, beroende på vilket det är, så det är inte det som avgör om man använder halvfabrikat och sånt. Utan det har mer med resurser, kunskap och kanske ibland bristande engagemang att göra. Men tror du inte det skulle vara bättre om man lagade från grunden på skolan? Alltså jag tycker inte man kan säga det generellt faktiskt. Och det är många som har ett oerhört dåligt samvete över att man köper halvfabrikat eller sådär. Inte minst stressade småbarnsföräldrar. Och jag tycker inte man ska ha det, utan det finns ju olika bra och mindre bra produkter där också. Utan liksom det som har betydelse är ju hur hela tallriken eller hur hela köksbordet ser ut. Vad du har till de där färdiglagade köttbullarna. Har du liksom ett jätteslabbigt pulvermos, så det blir ju en effekt. Men har du liksom lagat din egen potatismos och mjölk och potatis och lingon och grönsaker. Alltså det är liksom helheten alltid som avgör. Mm. Så att vi har ju färdiga grejer här hemma, absolut. Liksom. Jag skulle inte hinna göra någonting annat om jag skulle laga allt. Liksom. Jag skulle få sluta jobba och röra i grytorna hela tiden. Aldrig hinna träna själv.
om jag skulle laga allt det där och baka allt bröd och allt det. Så att jag är ju jättetacksam över att det finns färdiga saker att köpa. Var någonstans skulle man göra den största insatsen? Alltså, och då tänker jag för en blivande familj eller en familj eller vad som helst när det gäller insatser på till exempel kosten för framtiden, för alltså långsiktiga framtiden. Oj, det är en svår fråga. Nej, men jag tänker att det är ofta så att man när man är i en slags förändringsskede i sitt liv så är man ofta väldigt, väldigt mottaglig. Det kan vara när man väntar barn eller när man får ett allvarligt sjukdomsbesked eller någon anhörig får ett sjukdomsbesked. Då det är väl där man är som mest motiverad. Du tog upp det. När man väntar barn, då har vi en fördel som är större än något annat rike på jorden. Vi har föräldraförsäkringar, 18 månader. Här borde man gå ut med en föräldrautbildning för framförallt, kvinnan är ju bara upptagen med sig själv de första 3-4 månaderna. Men om man in därifrån och både får man och kvinna att gemensamt ta del av en livsstilsutbildning, så innebär ju det att man också tar ställning för vilka mål man vill sätta i livet och hur det ska se ut fram till 65 då man kanske måste göra något nytt. Men då föds ju barnen också med bestämda livsstilspolicies och så vidare som de annars inte får. Mm. Och när vi tittar på de här stackars ungarna som kommer till och från förskolan, så har de ju, ser jag nu när man har 5 stycken barnbarn och annat, att det är ganska stora skilda skurar, om vi säger så, grupper. De som kommer dit och med en gång när pappan går och hämtar så sitter det en frukt i handen på barnet och säger, nu går vi ut och tar en promenad, nu går vi och åker kälke. Eller också går de hem rakt ner och så får de en iPad eller en telefon i handen för att de ska engagera sig i någonting. Kan vi redan här förutbilda så att föräldrar förstår de här konsekvenserna, då blir det mycket lättare i skolan också. Och jag tror att de här strategiska insatserna är så förbannat viktigt, och där har man inte tänkt igenom saker och ting. Nej, det är jättesvårt. Jag vet att man har ju på något vis, man måste ju låta människor också ha ett eget val. Mm. Det är ju jättesvårt att liksom komma från staten och myndigheterna och säga att nu ska du göra så här med ditt barn. Jag vet inte, jag tror det skulle vara väldigt bra. Ja, jag tror att det är ett erbjudande, inte ett... inte en motbok, höll jag på. Men du berättade att du har en 18-årig elitsatsande handbollsspelare också i familjen, en son. Ja. Hur är det med idrotten och hälsan då? Vi brukar ju fråga om idrotten är hälsosam. Ja, det är en klurig fråga. Nej, men att röra på sig och liksom motverka stillasittandet är väl alltid hälsosamt. Men att alltså på elitsatsningsnivå så är det ju ofta att man liksom går över gränsen till vad som egentligen är bra för hälsan. Mm. Att det är lite för, ja, men det är lite för hård belastning kanske, och att man ska man göra en Ironman är väl inte särskilt hälsosamt på något sätt. Träningen till den kan ju vara det, men att liksom var så under hård press i 12-14 timmar på samma dag, det tror jag inte är särskilt nyttigt. Nu ska du inte lämna ut din son, men hur har han klarat karriären? Min son? Ja. Eller vem, ja. Nej, men alltså jag har ju matat honom i 18 år nu. Så att, ja. Nej, men alltså jag tror att det kan vara så att tittar man utifrån så skulle man säga att jag har varit lite för duktig på att curla. Så. Men om jag kan bidra med en liten kvällsmacka när han kommer hem och liksom se till att det finns matlådor i skapen och sådär. Så det gör jag så gärna så.
För att när de liksom har så stort energibehov, kommer hem och knappt har fått i sig någonting på hela dagen, så alltså, han orkar ju liksom inte ställa sig och laga någonting. Utan det, man får liksom, man får ju inte servera, men jag tycker ändå liksom, det är bra om det finns lite förberett. Mm. Men Kajsa, jag har ju tre unga själv och en är lite lat, han har hållit på och sprungit sådana 100 kilometer och sånt där. Och, han älskar mat, men han älskar laga mat också. Och den andra som inte så mycket, han älskar laga mat också. Och det gör dottern också, och gubbevars, för att hon har ett helvetes problem med sitt humör när blodsockret ligger under fotsulorna. Så att hon tänker hela tiden på det också. Och jag tror att det är så viktigt att egentligen få barnen delaktiga redan från första början, inte bara bullbaken, utan man lagar lasagnen till dem, man lagar i den goda middagen och allt. Och de har synpunkter och plötsligt så säger de själva, nej men jag fixar min egen och så vidare, för jag ska gå tidigare och sånt. Och jag ser nu så här i efterbörden, så säger jag så här, herregud också, man hade dem till låns. Men vilken jävla investering man gjorde i dem i det avseendet. Och sen, ja, alltså curling är kärlek. Mm. Men ibland är den lite för kärleksfull, så jag brukar säga det är egentligen en ibland kan man faktiskt kalla det för en, vad är det jag brukar kalla det för? Menar du misshandel? Ja, alltså det är ju en kvalificerad barnmisshandel ibland när man ser hur de körs runt och hämtas och curlas med en det ena, en det andra. Och det har inte jag gjort med mina barn. Jag tror att det är så viktigt att vi lär dem och sen att de har en egen motor där de måste ta vara på det. Och jag ser att det är för lite motorer många gånger. Och de har inte fått lära sig vad man ska använda för bränsle den där motorn. Mm. Och det tror jag själv är viktigt. Mm. Jo, absolut. Man får lite lättare sen. Jag tänker att det finns lite, för att när man pratar om de här sakerna så är det ju ofta som vi ska motverka hjärt-kärlsjukdomar. Vi ska liksom inte riskera att få cancer i onödan. Och, alltså, det är ganska tråkiga argument så egentligen. Ja. Och de ligger väldigt, väldigt långt fram. Men jag har sedan några år tillbaka varit engagerad i en liten förening som heter Brain Athletics. Och där jobbar vi ju med att föra ut budskapet om vad som är bra för hjärnan. Och det är ju, vi har forskare med i föreningen, så att de pratar ju mer om vad som kan hända på lång sikt och hur man kan liksom rehabba sig till en bättre, alltså efter en stroke eller någon sån saker. Men jag tänker liksom här och nu så är det ju ganska härligt att veta liksom, hur ska jag leva idag och imorgon för att min hjärna ska funka så bra som möjligt. Mm. Det blir lite roligare att ta sig an det då, tycker jag. Att röra på sig varje dag och att äta bra saker och kanske fördela maten lite över dagen så att man har en bra bränsletillförsel och bra näring till hjärncellerna också. Det tycker jag är trevligt. För då kan man liksom lite mer säga, aha, jag tar en morgonpromenad och då funkar hjärnan bättre fram till lunch i alla fall. Mm. Då hinner jag vakna och jag får ny liksom, energi i huvudet och det kommer lite blodgenomströmning och så. För det kan väl liksom, ingen människa idag vill väl inte att hjärnan ska funka så bra som möjligt. Det finns en liten sån motivering. Liksom. Och likadant så hade jag faktiskt, jag snubblade över någon liten Instagram-klipp där de intervjuade en kvinna som pratade om muskelmassan som ett föryngringsorgan. Mm. Det kändes ju också bara, jaha, ja, vad bra då liksom. Därför att då har du ju, alltså om du behåller eller till och med bygger muskelmassa det så, lite senare i livet när den ändå liksom på något vis håller på att försvinna. Om man tar vara på sina muskler så kan du också bevara din balans. Du kan bevara din hållning så att du ser lite yngre ut kanske. Du kan bevara en bra liksom, blodsockermetabolism så du slipper få typ 2-diabetes och du slipper få hjärt-kärl-profil som inte är så hälsosam. Så det blir så här, ja, men det måste jag ju ha. Mm. Mm?
Och det är ju liksom, jag ska ju inte vänta tills jag är 70 med att gå på gymmet. Utan nej, om jag börjar nu så har jag ju så mycket mer när jag kommer dit. Men visst handlar det rätt mycket om balansen mellan det här medicinska och lusten. Mm. Hamna på rätt där. Mm. Så det inte blir bara medicin liksom. Nej, men precis. Men det är ju också lite samma för att prata med olika människor på olika sätt, tror jag. Mm. För att jag är ju sån som går igång på det där. Bara, wow, kan jag göra så? Ja, men gud vad coolt. Liksom. Mm. Andra kanske går igång mer på andra saker. Det får... Men det känns ändå som du är lustdriven. Ja, det är ju lite både och, tror jag. Mm. Det är lite både och. Bilderna på maten ser ut på Instagram. Bilderna på maten du lägger ut på Instagram ser ju aptitligare. Jo, det är, jag lägger inte ut något som inte ser så aptitligare. Nej, men som är bara nyttigt. Jag kan väl säga det. Alltså jag, det är ju också så att jag i alla fall tror väldigt mycket på hur maten och näringen också har väldigt stor betydelse för läkning. Och det är det kanske inte så många som vet, men jag har gjort en stor ryggoperation. Det är väl en 8-10 år sedan. Som min rygg liksom bara blev väldigt krokig. Det låter helt konstigt, men alltså, jag har stelopererat ryggen. 11 kotor sitter ihop. Och det var en jätteoperation. Mm. Jag gjorde den på Karolinska sjukhuset här i Göteborg. De hade ju aldrig gjort något så stort. Och det var en stor apparat på många sätt. Men då tänkte jag så här att okej, när jag lägger mig där på operationsbordet så ska jag vara så väl förberedd som jag bara kan. Och jag ska så under 3 månader innan, jag har ingen aning om det här hade betydelse, men det kanske hade det. Under de 3 sista månaderna innan så drack jag ingen alkohol och jag åt inget socker, utan jag liksom, när jag var sugen på något så gjorde jag typ en smoothie med spenat och hallon och grejer. Så, ja. Och ja, jag tror att jag hade jättebra förutsättningar i kroppen när jag hamnade där och de satte kniven i mig. Liksom. Och de hade aldrig sett en så bra rehab som hos mig. Vad kul. Mm, mm. Där applåderar man gärna. Och där har jag ju den där fokuserade karaktärsfastheten. Ja. Som jag också tror att man måste ha ibland och inte bara lämna över sig till alla andras händer. Precis, och sen är det ju också många, för där återigen så måste man ju vid det. Alltså det spelar ingen roll om du är motiverad eller inte. Du måste göra din rehab, så är det bara. Mm. Men efterhand så har ju det där gymträningen blivit någonting jag verkligen gillar. Mm. Så att jag behöver ju fortfarande träna på det sättet, men jag fortsätter ju ändå också för att jag gillar det så mycket. Och jag tycker det är ju värsta. Ja, man går in i sig själv och så är man bara där i sin egen värld. Kanske lyssnar på någon podd eller något sånt där och så bara kör. Det är underbart. Är du bra? Ja, det är hyfsat. När jag sköter min träning så är det bra. Mm. Mm. Det är, alltså, rutin skapar ju allting. Det vet vi när vi tittar förr i tiden. Då sa man ju att för ett par tusen år sedan att livet var indelat i 3 saker. Och det var ju arbetslivet, det var sömn, alltså 1/3 var det sömn, 1/3. Och så var det vita komplementativa, sa man. Alltså det här att kunna kontemplera, reflektera, ha sin analys. Det skulle vara 1/3 av livet. Mm. Och så gjorde man, eftersom det inte fanns någon el, så hade man rutinmässigt att man tände elden efter 6 på kvällen. Man satt över grytorna på det viset. Man hade sina samtal. Och sen kände man att tröttheten kom och så såg man. Det fanns ju ingenting som störde heller. Mm. Annat än möjligtvis djuren runt i hyddan eller någonting liknande. Och har man varit ute och så sett det där faktiskt hos naturfolken, vilket jag faktiskt har gjort vid flera tillfällen, då är det fantastiskt att se hur glädjen, arbetstempot och alltihopa stämmer med det som finns runt omkring då. Men vi har sprungit ifrån allt det här. Vi har slagit sönder alla såna här rutiner under den här tiden. Och så har det här gått hemskt fort.
Inte minst då när sockerrevolutionen kom på 70-talet utan att vi förstod det. Vi trodde att det var fettet som var den stora boven, som aldrig har varit den riktiga boven eller någonting. Utan bristen på rörelse och sen hela den här sockermassan som har lagts ut, det har då spekulerats i allt möjligt. Och jag tror att vi måste känna efter och lära oss lite mer och ta del av det som är. Ja, det är viktigt för den biologiska hälsan. Sen är hälsan så oerhört mycket mer än biologi. Ja, men precis, men det där med att liksom ta sig tid, reflektera och inte liksom bara springa till nästa sak hela tiden, utan faktiskt liksom jobba med sitt kroppsliga system istället för att motarbeta det hela tiden. Då blir livet väldigt mycket skönare faktiskt. Ja, det blir det. Och då är det ju, som jag tolkar det, då krävs det en hel del disciplin ändå. Ja, fast det är ju lite så här. Jag hade en kompis som fick ett barn som behövde väldigt mycket sjukgymnastik och mediciner och sånt där. Och tidigt så sa hon att liksom, man måste göra det lustfyllda, eller det nödvändiga till en lek. Ja, helt rätt. Och det är väl lite härligt tänkt, tycker jag. Och det ja. Det är därför också det här programmet heter Lev skönare. Ja. Och så vidare. Och där vi pratar om hälsa just i vid mening. Och det här blev ju ett samtal också med hälsa i vid mening utöver. Mm. Och får jag göra lite reklam så har jag ju faktiskt en egen podd också som heter Friskvårdspodden. Mm. Det är lite samma tänk där faktiskt. Att vi tar ett brett grepp på hälsa och friskvård. Och där kan ju nästan vad som helst ingå. Då kan vi ympa varandra. Du har skrivit bok också. Där också. Du har skrivit bok också. Ja, jag har ju gjort 3 böcker faktiskt. Det var lite också sådär bara. Vad heter de och vad hittar man? Hur gör man en bok? Jag undrar. Ja, men jag får nog testa det. Så. Den som är senaste boken heter Klara färdiga kör. Allt en tonåring behöver veta om mat och träning för att må bra och nå sina mål. Himla lätt och kort och koncist. Var köper man den? Så att, nej, men den kan man köpa i bokhandeln eller via min hemsida kajsaasp.se. Sen har jag skrivit en som heter tappar jag det helt här. Hjärna, hjärta, mage för hållbar hälsa och ett skönare liv heter det. Och sen den första heter Mer smak för livet. Alla finns kvar och ja, köpa. Ja, det gör de. Ja, absolut. Och så kan man följa dig på Instagram. Mm-hmm. Där finns det. Kajsaasp.se heter jag där också. Mm. Ja, det är väl där jag är mest. När jag är lite mer seriös så finns jag på LinkedIn också. Just det. Där ligger det lite mer seriöst arbetsrelaterade saker. Instagram är lite mer mat och miljö. Så. Mm. Ja. Ja, nej, men vi skulle kunna sitta här flera timmar, va? Absolut. Det känns så. För jag kan back på riktigt här. Mm-hmm. In person. Jättegärna. Ja. I kuben. Ja, i kuben. Ja. Ja, ska vi tacka för idag så länge? Ja, jag tycker det var ett trevligt samtal. Jättekul. Ja. Tack detsamma. Vi hörs igen då. Hej då. Sköt om dig riktigt.